Så tänkte jag att du ska ju få en lite färg på läpparna, så jag tänkte vi ska bruka en gloss. Men någon gång så kan du kanske føle att glossen sklir lite ut som med vanliga läppstifter och sånt. Men vi har en universal lip liner som man lägger på utsidan av läppen, som är en sån där en box som bara lägger sig in och smälter in I huden. Och när du då tar på gloss så vill den inte skli ut. Så jag tänkte du kan prova att lägga den på dig själv. På utsidan här? Ja, på utsidan. Man måste inte lägga den på läppen för då vill man ju inte få någon farge på läppen, men sån rätt på undersidan, det är helt perfekt. Ja, och så på översidan också. Perfekt.